börja med att berätta om vad som hände under senaste videoinspelningen. Det gick ju inte som planerat, vilket man inte kan se i videon. Men jag och min dotter skulle i alla fall åka ner för pulkabacken jag pratade om. På våran madrass som vi hade med oss. Och i slutet av backen så finns det som små gupp som känns ganska stora när man kommer i hög hastighet. Och redan innan det här åket kände jag i hela min kropp och min magkänsla bara ropade: du ska inte åka. Men jag ignorerade det, åkte ändå. Landade fel i ett av guppen och kände ganska snabbt att det här var inte bra. Jag sa ingenting direkt utan jag tänkte att ja, men det kanske går över. Men till slut så sa jag till min man ändå att jag tror att jag har skadat mig ganska rejält. Och då sa han direkt att nej, men vi packar ihop och åker hem. Men jag hade ju inte spelat in klart den här videon som jag höll på med då. Utan jag hade ju ett stopp kvar vid andra pulkabackar. Men jag ignorerade den här smärtan då och åkte till de här pulkabackarna ändå. Så jag spelade in allting under extrem smärta. Och tanken var ju att jag skulle visa hur man åkte också. Men det gick ju inte. Så sen kommer vi hem. Jag ringer 1177 för lite rådgivning. Och de skickar mig direkt till akuten. Och där pratar jag med en läkare som misstänkte en fraktur i svanskotan. Och sen dess har jag kört soffläge här hemma. Jag har inte kunnat göra någonting. Jag har fruktansvärda smärtor i svanskotan. Jag har ett lår som är helt blått av blåmärken. Och för att kunna spela in den här videon idag så sitter jag på en uppblåsbar nackkudde för att avlasta svanskotan. Så har mina dagar sett ut sen dess helt enkelt. Det var det tråkiga, så nu tycker jag att vi går vidare till det roliga istället, dagens ämne. Det var Alla hjärtans dag nyligen och jag är ju hopplös när det kommer till att köpa presenter och tycker att allt som går att fira ska firas. Så jag såg ju ett ypperligt tillfälle att få köpa det här Peppa Pig-huset som min dotter har tjatat om ganska länge. Den kostade 359 kronor, vilket till och med jag tycker är lite väl krämigt för ett så här litet hus, med väldigt få tillbehör. Man får med en Peppa-figur, en Georg-figur, en gungbräda, ett träd man pluttar dit själv, en fåtölj och en väldigt stor säng i ett väldigt litet sovrum. Så med de få tillbehören får jag se hur många timmar min dotter kan underhålla sig med det här innan hon tröttnar. Men det bästa med det här huset, vilket jag tycker alla sådana här småhus borde ha, är att när barnet har lekt klart så kan man städa undan allting. Lägga in alla små delar, för det är sånt typiskt som kommer bort redan efter att man har lekt med det en gång. Och så kan man låsa in saken här med den här knappen upp till. Så är sakerna förvarade tills nästa gång man ska leka med det. Man kan ju säga att jag inte var så populär när jag sa att jag skulle låna huset och spela in ett klipp. Så min dotter sitter och väntar på mig nu för att jag ska bli klar så hon kan leka vidare. Så vill du se fler klipp och recensioner av mig? Glöm inte att gilla det här klippet och följa min sida.